Nu ska jag prata om Ocean VIP Ergo. Tiltmekanismen på VIP Ergo är att den går nedåt, framåt, helt utan kolv. Alltså helt mekaniskt, som i en vagga. Jag tror ni ser den här formen här. Alltså den går som en helt i en vagga. Denna typen av tiltning är betydligt enklare att hantera. Väldigt lätt, som ni ser här, en hand krävs väldigt lite muskelkraft. Även med brukare i. Brukaren kommer att känna en behagligare tiltning. Alltså istället för att tiltas bakåt, rakt bakåt så att hela huvudet fälls bakåt som är traditionellt. Så sänks man nedåt och framåt. Alltså som i en liten gungstol. Den funktionen är det vi har fått fram här. Tiltningen har 40 grader bakåt och 5 grader negativt tilt, alltså nedåt framåt. Detta ska ju då hjälpa i och urstigning. Men vi har ett tillbehör som vi, för att stoppa negativt tilt, så har vi tagit fram ett tiltstopp som man då fäster. Väldigt enkelt tillbehör, det är bara en liten skruv med en liten mutter som man då fäster in i fällmekanismen i den graden som önskas. Alltså vill man att den bara ska gå till 90 grader helt rakt och enbart bakåt så är det fullt möjligt.